Då var det dags för nästa fight som är en MMA-fight. Det vill säga här får man sparka, slå och brottas. Och han som kommer och flyger där, han är japan. Och han möter vår svenska lyftkran från Malmö. Och han har direkt toppläge. Och det ser alltid ut så här, Mili. Vad bryter de för? Vad händer? Vad händer? De får börja om. De byter position. Man börjar från samma läge. Där är skillnaden, ni som har sett UFC i ringar, när de hamnar utanför så bryter de in dem rakt. Får man liksom flytta in om man startar håller på i samma position. Ja. Det är lite regelskillnad här mot USA. Det är bland annat att man inte får använda armbågar här i Sverige. Ili jobbar hårt i ground and pound. Akta armbåset. Han är otroligt bra på det. Han är supergrapplad den här Mitsuno. Ja, och men han får smaka! Jäklar vad hårt! Han är med, men han tar sig förbi! Han är så bra, han har placerat graden! Och knä och slag! Mitsuno är en gammal judoka. Han har varit uppe mot stora namn. Thiago Silva, Mirko Krokop, Bruno Cavallo. Auserio Silva. Ja, och nu får Ili på skrivet. Ili går på benen, men han gör det lite klantigt. Får ta en smäll. Bra. Ska vi se här om vi får se ett sån här lyft här. Ja, han är otroligt bra på det här. Och du ska veta att Ili, man ser ju inte, alltså de fighter jag har kommenterat, det är ju 30 sekunder liksom. Sen åker folk på en flygtur och så bankar han skiten ur dem. Ja. Men han är underdog här. Precis, japanen har ju 11 fighter mot toppnamn. Han är på väg ut från ringen. Bobby, domaren här, han får liksom trycka in huvudet. Nej, akta. Han rullar ur här inne. Riktigt snyggt där. Riktigt snyggt. Försöket lyckades inte. Väldigt snygg japansk teknik. Han är den här killen, Mitsuno. Jag såg den mot Bruno Cavallo som är riktigt, riktigt, riktigt bra bi-snubbe. Och han ålar sig ur det mesta han kom med. Bra spark. Ili andas lite tungt här. Kan det vara så att han har öppnat för hårt här? Det har varit ett riktigt högt tempo. Men det gör också Mitsuno. Ja, det gör han. Han får inte ducka in i de där knäna och där åker han på en ordentligt slag. Oj, det är ett knä till. Han måste pressa Mitsuno här. Jag kan take down igen. Topposition. Oj. Han är så stark. Jag har ju sparrats en gång med honom. Det är helt sjukt, va? Han är som en... Han går ju snabbare och springer, hoppar över och springer runt. Snubben är så bred. Han är så muskulös. Man. Bra knä från Mitsuno. Jag tycker när Ille får ner honom på marken, han ska etablera position här. För att liksom välja sina slag. Japanen verkar vara väldigt, väldigt stryktålig. Han har fått mycket smörj här i första ronden. Han får inte böja ner i huvudet där. Japanen vill inte... Oj! Jag träffar han riktigt hård höger! Japanen har stenkäke! Ja, du ska veta att brottare som lär sig att slå, du vet, det är ibland inte så att... De såg ju inte någon serie, men jävlar när de träffar någon av de där krokarna och håller ju huvudet på att lossna på dem. Ja, de har så låg tyngdpunkt, brottarna, så oftast blir det riktigt, riktigt hårt. Han är ju gammal landslagsbrottare, ja, Ili Latifi. Här blöder japanen från näsan. Jag tror att den rök här i... Ja. Av den här stenhårda högen. Här tar båda igen sig lite grann. Ja, det har varit oavbruten slagväxling och brottning. Japanen blöder ordentligt. Han duckar in i de där grejerna. Ja. Mer huvudrörelse från Ili. Ja, och det är ett väldigt hårt knä han får ta emot där. Japanen! Oj! Bra! Oj! Han har krutit honom! Det är inte snyggt! Min gamla boxningstränare ska... Oj! Jävlar vad du träffar! Det behöver inte vara snyggt! Men vilken hårt ben är Japan! Oj, vad hård han är! Oj, vilken uppgång! Och han är kvar, japanen! Mitsuno! Det hade fällt en ek den här smällen, men det händer inget. Oj, en till! Oj! Där knäna, Ili! Nej, han är tillbaka. Han vänder japanen, Ili har problem! Oj! Han är med! Han kör lite loppa då!
Japanen blöder ordentligt och där kommer knäna, men nu vet Ille vad som kommer. Ja, där träffar japanen tungt. Svensk mark. Där de här motståndarna, de här killarna, det är det tuffaste motståndet någon har gått på svenska MMA, tror jag, här på svensk mark. Ja. Där är UFC-klass. Tatsuya har ju gått både Dreams, M1 och Pancras. Det är alltså topporganisationer i världen. Och Illy ser sliten ut i hörnan här. Ja, ser vi de här. De här krokarna, det är helt otroligt att han står upp, Tatsuya. Han är med på knäna här, Eli. Han är med på slagen. Ja, men det är här kommer det här hoppande knät i början. Eli fångar i luften och plockar ner han direkt. Det är 5 minuters rond i det här för er som inte känner till MMA. Och här i Sverige har vi 1,5 minuts vila. Ja. Mellan ronderna, så att våra fighters ska vara riktigt fräscha och återhämta den när de går in för rond 2. Det är väldigt viktigt i Sverige. Vi får ju en del kritik för vår sport, men vi har de hårdaste reglerna i världen. Det är något som är tillåtet i hela världen. Vi har de hårdaste reglerna. Det är safety first. Så är det. Det ska vara tufft, men ingen ska behöva göra illa så ordentligt. Oj, där fick han en spike på hakan. Ja. Snyggt dykt där, han tajmar riktigt bra. Fick inte till det riktigt här på slutet. Knäar lite i låren där faktiskt, Ille. Han står jävligt bra. Ja, jag tror han tar igen sig lite där, Ille. Vet han vad det är? Han är nog riktigt trött där. Ja. Jag tycker att han ska plocka ner honom här och innan han börjar släppa loss de här skottsalmerna, etablera en position här som är lite mer. En bra take. Han jobbar på Kimura här, japanen. Och Ille blöder kraftigt Ille i munnen här. Väldigt, väldigt. Han måste ha bitit tungan eller något. Ja. Det är väldigt, väldigt mycket blod. Han har bitit tungan. Han är skakad av det också. Man ser direkt att det är han släppte upp honom. Men han tänkte, fan, vad är det där? Ja. Vi får se om det blir en flygtur här för Mitsuno. Han håller i repen. Det är varning. Det får man alltså inte göra. Varken i Sverige eller utomlands. Jäklar vad han blöder i munnen. Ja. Det är inte snyggt det där. Han har bitit tungan, det är det. Det var den där frontsparken, tror jag, i början. Ja. Och där kommer den. Det är sån explosivitet i de där krokarna. Han är ordentligt svullen, japanen, under ögat. Man kan stänga ögat med den där fina högerkroken. Ja. Båda är helt. Det har ju varit en riktigt krig där. Båda är helt slut, de står och väger här. Det handlar om en dropp åt något håll här som får bägarna att rinna över. Det är liksom. Och som vi sa här i inledningen, Paolo, alla svenskar är underdogs ikväll. Ja. Ille backar, han backar. Jag försöker tajma in den här högerkroken. Och han skulle behöva sätta upp den lite, för nu vet ju japanerna att den kommer. Ja, precis. Mitsuno, och det är ett väldigt hårt knä i sidan av japanen Mitsuno. Det är det här nu, han har inte kraft att följa upp här, Ille. Och där träffar han igen. Han får dra frislag på japanen här. Händerna ner i midjan. Ja, han blinkar inte ens. Han är ingen Muhammad Ali när det gäller att flytta över japanen. Alltså det är liksom. En del av de här slagen hade gått fortare och skickat posten som Ille skickade, men de träffar ändå. Jag kan säga, jag höll lite plattare inför Illis förra match. Ja. Det är bland det hårdaste jag känt att slå. Alltså. Inklusive världsboxare.
Publiken älskar matchen. Oj, en spark. Det sparkar. Det kan vara bra att hitta på något nytt. Ja, verkligen. Det har varit för lite för enformigt här. Ett tag från Hillis sida. Ja, japanen får ihop det. Ja. Oj! Nej, han är så hård. Hur kan han stå? Hur kan han? Det är något fel på snubben. Det är något fel. Det gjorde ont på mig som såg den. Jag tror att det är nyckeln till locking för han. Det är till! Det händer ingenting! Om man kan följa upp den där med en till krok. Ja. Ja, det är boxningen är i nyckeln här. Alltså, ja. Illy skulle sätta ihop de lite kortare slagen. Kolla ihop det lite. Men man måste ju tappa självförtroende när du träffar. Det går inte att slå någon hårdare. Nej. Mitsuno, ja han är... Men å andra sidan, det kommer inte mycket från Mitsuno nu. Nej. Det kommer inte säga jättemycket från Ulle heller. Nej, men han har ju träffat... Alltså det är ju såna raketer han har träffat med. Ja. Han tar ju ronden här. Han har ju vunnit bägge ronderna, det är 17 sekunder kvar. Hur den är, han har inte gått så mycket Ulle. Hur den är det här bra för honom och hans karriär, att han får liksom gräva och tiden ut. Ja, gräva ordentligt. Ja. Ja, vilka kämpar. Ja, vilken kämpa. Det är bara... Vilken bra match det har varit. Det här är liksom gå nu in i tredje ronden med det här tempot. Ja. Från början, han var helt död här i andra ronden här ett tag. Och börjar komma igen, andra andningen på slutet. Det är andra ronden också, det är en så här tröstlös rond, du vet. Det är en rond kvar, det är bara halva tiden, det är tröstlöst va? Ja. Det här är en enklare rond rent mentalt, när den här är över så är det slut va? Och Illy har Omar Bouish och sin bror Armen Latifi i hörnan. Tredje och sista ronden. Och nu kommer han rusande. Ajajajaj, han är med! Han är med, nej. Nej, den bröt. Jäklar. Vad synd. Ja, precisen. Och Mitsuno, han är riktigt glad. Det var tröttheten där. Ja. Han låtsas han ska hoppa, kör en Superman punch. Illy går ner för lågt. Ja, det är ett otroligt hårt knä. Och den har varit nära hela tiden det där knät. Det var han tänker han vill skjuta ifrån Illy. Du ser armarna sträcks ut. Men han är lite för trött, har inte samma timing som man har när man är fräsch. Nej. Det är lite mer thai-boxen ska han köra för att liksom han ligger väldigt långt fram i garden där. Är Illy pigg och fräsch skulle det aldrig hända. Han har sånt driv i sina skjut. Det var synd. Det hade varit en sån skalp och han ledde ju när det där hände. Ja. Ja, det är så synd. Han är en sån jävla fin...